Nej, bange för att folkläggen är nästan koldant. Det var ringt att leva bara att säga. Det ger en för lite och det ger för lite. Han kan klara sig vid det. Det är för att orsta livet det alltså. Det är ju kallar det till öla det är man ska leva. Man är född till långa är. Det som är jag vet inte hur man ska säga det men det ska det så man är varen till att om man är plikt av till det känner man är plikt av till det. Och jag spekulerar jag bara inte för ut att ta och halvjärsen då. Det är bara att checka och allt det där. Men här kom det fram med vad säger nu föräldrarna tjadar om det. Du sa att det är inte för ut att känner så är kartan ännu mer. Han ska också ta jag det skjutra väck på posten. Det rockar ju vi som avgörs. Många gör det alltså är man sikt. Det är så runt så visst. Nu får jag testa nu runt. Det var tjejer, det tycker vi det vet du. Det var inte vad vi var till. Det var väldigt jag var där så. Det var sen mal. Jag vet vad det är för skip. Men det cyklar inte själv. Nej. Det är inte fått lära sig. Det kan hända vägen. Det är som här norrrätt. Det är norrrätt. Som här norrrätt. Det är ju inte så störst. Nej. Det är aldrig lätt att säga trollbaten. Vad så något av de här har jag med i år? Kaffe och vatten. Jag vet inte om det är goda jag pratar. Det är första nöje. Så är det kyrkor och kyrkor det är skojt och det här. Det ska leda fram att här vi kommer till det.
vad vi flest. Jag vet. Masen nattagan det jag hörde väl. Du är det gott. Det är väl skilt. Allt är läge. Ja, så är född och uppvuxen i Hattavik. Så förut till Kip som 15 år gammal. Jag var bort akvarionär i 19 år alltid. Jag så inte jag hemma till sust och 8 år. Så jag är fast began Jesus så är nog allt här. Tid lukas sträva över hemma tätt. Alltså när jag tänker att vara byggt när jag vill ändå som man vill en stor boj där. Alltid såna ting som man har knossas vid allt. Tojna är såna brötter alltså. Det vill leva på en annan mat än det var smaddrang. Det var en cake och lösna i huset alltid. Nu är det bara för att säga. Det är såna brötter. Jag har alltid haft gott huvud på det. Nu är det jag bara lever samman vid näckombötterna alltid. Jag visste här som inte bött ner. Här är Löjve groliga dödligt. Jag brukar pröva att gå stilt. Jag inte bött här. Men nu känner jag mig grövligt önsliga ofta. Ja. Nu sitter jag samma rätter och helst nog vet det. Att vatten är fläkt och kan annan dag. Så det blir ju mer önsligt. Songs I'm singing, thanks for all the joy they're bringing. Who can live without them? I ask in all honesty. What would life be without a song and a dance? What are we? So I say thank you for the music, for giving it to me. Mama said I was a dancer before I could walk. She said I began to sing long before I could talk. And I've often wondered, how did it all start? Who found out that nothing can capture a heart like a melody? Well, whoever he was, I'm a fan. Thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Can't live without them, I ask all honesty. What would I be?
Jag fortäljer fra en kalvatur. Det var først i halvtrutjene. Det var midt i høyna. Deilig vever. Og kvalt vi var jo dyrte, og ikke nekvann såg. Morgen etter så var jeg oppe og slag. Jeg slig nekket, da kom jeg renses ut lap, jeg begynner med kalvaløyne. Jeg og meg renses så allgått, var jeg egna, tvær løyner. Finast av vever, han lytner egna som høyret av stegen. Da kom jeg norrfyr i ordene. Da begynte jeg å gola nere i bergene. Men det var godt vev og finast av vever. Og vi fører så vester om Stepan og sette så avgången her vester om Stepan og ikke njøsjøk og så inn i dette. Asfalt kjører ikke. Vi datter så for at det atter det Vestfall kjøpere. Men han ruskade så kjøtt vekk at det ble snakk vinter. Så får det ut at jeg prøver å dreie, men det er så hardt, vi finner ikke inn. Så koppet vi til å føre inn at rundt land. Vi har møtt Stepan at jeg får hjemme, men det var ikke vever å føre hjemme Stepan. Det var så Vesterommater og drar så opp i Jøsjvåg. Så til gang i hjem. Jeg vet at jeg tenkte noe kjent på at det hadde mest løgnene, men så var det, alt det var 3 dagen etter, så begynte man renses med å komme og dretje. Vi får så dretje og komme, og jeg hadde bøyne av hei. Drar så, og jeg vet ikke hva vi drar ut til innet, men også vi finner ikke at det løgn natter. Og det er 6 brottsmer til i løgnene, og trodde kalvar at køyka brottsmer ned at heim. Og det var 4 kalvar, så det ble et ordentlig kopp. Det er et løgn natter, sånn. Efter huset så en kvanna sånt avlöj. Så det blev en god tur på tur. Jag kom för trus inte ut. Det var man fast som tror jag ser ut. Han kom för att kräva morgon. Ja, jag släpper till förskället. Det vill jag. Ja, det folk ger så sin inställde det. Det tror jag inte. Det skulle ha också färra tid och här är det inte färra tid. Så är det så givet.